Hejsan på er och varmt välkomna till Åbytravet. Och till tipssnack med mig, Kristoffer Jakobsson och Sören Englund. Ja, så är det. Har du haft något smeknamn någon gång? Nej, egentligen inte. Inte Engas eller Sörra eller något sånt där? Det är ju du och Rickard som har snackat om Engas, men någon annan har jag inte hört. Nej, aldrig egentligen, utan bara namnet över Sören, ingenting annat. Ja, det är slättstruket, men ja, så är det, så är det. V64 avdelning 1 är inte slättstruket, utan här vinner nummer 11, Nicky Flax, har du sagt. Ja, om det, loppet blir kört som jag har tänkt mig, så blir det inte helt lätt att stå emot sista biten. Så att det, men det är ju en lite chansartad spik naturligtvis. Den måste ju gå på mina premisser för den ska vinna loppet. Det är ju att den ska kunna komma framåt i bra ryggar och spida till ordentligt runt sista sväng någon gång. Och det har varit lite körning där framme. Det är så jag har tänkt mig loppet. Jag tycker loppet, det är så pass många bra hästar, så jag tror att det blir rätt bra. Jag tror det blir rätt så bra tempo på loppet. Så att det, jag tycker många ingredienser ska kunna gå ihop här, så att det blir det resultatet. Du har skrivit någonting efter två Everton. Nej, det är bara att jag såg ju att Peter hade sagt att han skulle gå i jänkavagn. Och det är sånt vi alltid bra att ha noterat, som man vet, åtminstone nästa gång då. Men än har han inte varit på banan, så jag inte vet ingenting hur den ser ut, och tyvärr ingenting där. Sen är ju Smokey Herman är ju den normala spetshästen, och då blir det taktiklopp som senast, så kan han ju mycket väl vinna. Men det blir lite tempo, som jag tror att det blir lite körning här och där. Och då blir det nog betydligt svårare för den att ta och slå Nicky Flax just den här gången. Ja, vi får fundera vidare. V64 avdelning 2, Sören. Det är ett montelopp. Och du säger att det står mellan tre hästar. Vilka tre? Ja, det är ju de som gick i dött lopp på Solvalla. Det är nummer 2, Tuffe Stingsson, och nummer 11, Love Life där, som då har visat att de är ganska jämna. Men det, jag pratade med Strandqvist-stallet igår, och hon som sköter den sa att de skulle prova med en sån här Kenzie Backhuvudlag, och de skulle bli bättre med det. Så att hon trodde den skulle vara klart bättre, och meddelar om en sån eventuell formförbättring, då är det väl första hästen i loppet. Sen pratar jag ju med en mycket nöjd Yngve Wellgren och Mazarin Hönes. Han tyckte det var väldigt intressant lopp detta, och just att slänga ut henne i monté här. För hon gillar ju verkligen att springa, och han har väntat på loppet. Han kvalade in den redan 7 eller 12 juli. Och så har han väntat hela sommaren och hösten, och nu slänger han ut och tyckte att han hade hittat en bra proposition. Han tyckte att han hade haft dåliga propositioner i varenda montelopp tidigare, men nu skulle det passa bra. Så att han sa att hon är bland tre, sen får vi se om möjligtvis så kan vinna också, sa han. Men han var i alla fall mycket, mycket nöjd. Tyvärr inte sett han heller, så det är dåligt med värmningar i de där V64-loppen hittills. V64 avdelning 3, ett storlopp. Här tror du på vilken häst då? Nummer 5, Fantastica. Jag tycker det är en jättefin häst, och det är bara bra att snacka om den. Torbjörn Simberg sa till mig att han hade börjat träna i lag med Svanstadsbröderna ute på Bjärtorp. Så hästen får gå mycket lag med andra hästar, och det har fört fram henne ganska kraftigt formmässigt. Så att han trodde att jag är rätt säker på att jag har en bra V75-häst på längre sikt, sa han. Men sen får vi se om den blir ännu bättre än en bra V75-häst, menar han på. Han hade det kortet låg kvar i alla fall. Så det var intressant snack. Det var bara plus om den i alla fall. Meddelade det snacket till Vejo, sen jag ringde upp Vejo och frågade hur han hade det med Hirschi Kams. Eller Hirschi Goose, förlåt, jag säger alltid Kams. Jag har hamnat i ryggmärgen det uttalet. Hirschi Goose. Och då sa han att det blir första jänkavagn. Det är intressant, så att jag ska göra ett försök i alla fall och slåss om det där. Och då meddelar jag just att jag hade väldigt bra rapporter på Fantastica, och jag har sett den i lapparna mycket bra. Och då så säger vi, och det är ju typiskt om Simberg vinner, för han har varit anställd hos mig och kanske lärt det mesta i det här stallet, sa han. Men det är 20 år sedan, så vi får väl se om det har någon verkan, menar han på. Men det var, han tyckte det var roligt snack han också. Han skrattade lite när jag talade om det, hur det låg till. Majors Corona är sträckat på 2%.
det är lite när man tittar på hur fin hästen är. Och nu har han ju ett väldigt bra spår idag. Så att vill du chanssträcka någon så kan du gott slänga med den. Alltså den här Mystery Tile är sträckat på 42%. Det är loppet superfavorit. Hur tänker folk? Ja, vi får hoppas att vi får rätt att han inte är så märkvärdig. Så att han får i alla fall slita för att vinna loppet. Då har de ju, ja, det är klart det är synd för oss om den vinner. För att då har ju några kopplat greppet i spelet. Ja, fast man kan väl alltid säga att den här resten tror vi inte på. Så ibland så har man fel. Men att följa strömmen och vara en fegis, vem kommer ihåg det? Har jag någonsin sagt att jag tror han är riktigt bra att vinna loppet? Nej, men då kan du väl våga såga att den är sträckad på 42% och den är hälften, den är dubbelt så mycket spelad som Fantastica. Den tror jag är betydligt bättre än Fantastica, och när Vejo slänger på jänkavang så är nog den mycket hetare bud också, så det köper vi absolut. Omgångens svagaste favorit, Mystery Tile nummer 10. Ja, du säger rubriken och jag säger att det känns så. V64 avdelning 4. 5, Love Håleryd. Jag försökte envisas med att kalla han Love Håleryd för någon start sedan. För jag tänkte att Håleryd är svenska, då ska man uttala hela namnet svenskt. Men Love heter han. Är det kärlek för dig? Ja, det är det ju. Om du säger det ordet så är det ju det. Hästen alltså? Nej, det är det inte. Den är en av många. Det är ungefär som... den har ju framspår, så den står ju lite bättre till än Mystery Tile, gör den ju. Ja. Kommer kusken där borta med händerna i byxfickorna också? Nu får du passa på att vara snäll. Annars kommer han ta dig. Ja, absolut, absolut. Mycket snäll får man vara. Paul Robertson alltså, som ska köra hästen. Englund, amatörlopp, Love Håleryd. Ja eller nej liksom? Nej om det gäller spik, för det tror jag inte på. Men att den kan vinna och ska med på en lapp på en 5-6 hästar eller 4-5 hästar, det känner jag ju för. Jag känner ju kanske mest för Miss Lenius där. Och nu Johan Svensson gör väl inte så mycket, även om jag gillar ju Hanna när hon kör. Ingen snack om det. Men jag har inga problem med Johan. Jag tycker han kör duktigt. Och en så här bra chans som kanske inte så startsam, man ligger i draget och speedar till. Nej, det tror jag är en vettig chans. Sen, ja, det är bra snack på den här Bankrobber, kan man läsa. Ja, absolut, det är bra snack om den. Peter Ankvist tror ju en hel del på den, så att den slänger vi med också. Och så, ja, man kan chansa lite grann här, ärligt talat. 4-5 hästar någonting. De där, vi har väl nämnt 4 stycken, va? 1, 5 och 10, men vem skulle vi slänga med mer då? Nummer 2 gillar jag ju när den vann från spets här, New Powerball med Roger Malmqvist. Så sätter han den i spets, men där kanske nummer 3, David M, kan vara en spår. Ja, det här är rörigt. Det här loppet, många sträck. V64-5, nu får vi skynda på lite, Sören. Vad har vi att säga om dagens dubbel 1? Jag har ju tyvärr inte sett dem i värmningen, som jag sagt, eftersom det har varit så lite V64-värmningar. Men det är ju de där. Jag tror ju mest på Untersteiners 5, Powder Finger, och som var bra i V75 som final som 4. Och C-Star som säkert är en ännu bättre häst. Så de två man tar få. Sen kryddar man med nummer 4, Raketbrodde, och nummer 2, Usain Cup också, om man plockar med någon till. Och till och med någon chansning kan man försöka lista ut där i det loppet. Och sen har du sagt att V646 är dagens öppnaste lopp, Englund. Ja, jag vill nog, eftersom jag inte litar på Verdetto RL, jag tycker det är en sån där häst som hela tiden kan snubbla sig till dumt uppträdande i spurten, så att jag tycker det är ett öppet lopp. 2 Cocktailab i ledningen, men nu får han väl antagligen Verdetto RL över sig, och då blir det ju inte alldeles lätt. Så har vi ju Robban, har vi ju alltid fallpoint, han duger ju bra på ett lång distans, och vi har ju Kalle Japsson med 9 där, Pagano, och det är också en tidig häst, så att det sträcker på en 4-5 hästar där också. Har du skrivit på 5, Shut Up and Scratch Me? Ja, men det var att han skulle ha helstängt på den, och att han räknar innerst inne med att han vinner rätt så snart. Det var Peters snack på Peter Untersteiners snack på hans hemsida. Jag tror Bellini Face kan gilla att det inte går så fort. Det är lite snö i banan, lite vinterförutsättningar. Den är stark till lång distans, det kan vara det. Den kan räcka bland de där 5-6 sträckorna. Vi slänger med den också. Vi vill inte spricka.